Ja, Stefan, då var vi nere på stan igen och träffade greve Carl Mikael Reutersvärd. Reutersvärd, ja. Ja, men du kallas även... Hiphop Yngve här nere. Just det. Kan du också säga, för det säger alla ungdomar nere på gatan till mig. Tack ska du ha. Jo! Jag förstår att du har kommit de här ungdomarna oerhört nära. Kan du berätta lite om hur knarkhandeln går till här nere? Ja, det förekommer ingen knarkhandel här nere. Nähe, och vad grundar du det på? Ja, jag har frågat dem. Mm. Jag har gått fram till ungdomarna och frågat dem rakt ut. Jaha, det är väl inte så att ni använder er av narkotikum? Och då säger de, nej Yngve, hiphop Yngve, det gör vi inte. Tack så mycket, säger jag, så går jag därifrån. Men litar verkligen ungarna på dig? Ja, jag smälter ju in oerhört bra här nu. Och du kan se på min klädsel exempelvis. Jag har den korta lodenjackan på mig. Jag har den lilla gemshatten på mig där jag klippt av fjärden och tagit bort medaljerna. Jag har den färgglada tretonstöveln på mig och inte någon jaktstövel idag. Jag kan gå i god för att idag i Sverige använder inte ungdomen någon narkotika. Så när du frågar, då är det sanningen du hör? Ja, du kan ju fråga exempelvis Doggy Dog. Baggy Dog. Jo, lyssna nu. Gatans barn, nattens avskum, möter mannen som har allt. The original hiphop Yngve. Hiphop Yngve, hiphop Yngve, hiphop Yngve, hiphop Yngve, hiphop Yngve. Jag kommer från noblessen. Alla dessa falska rykten har gjort mig så ledsen. Vem har sagt att alla svenska barn går runt och drogar? Se på mig som Yngve när jag går runt och frågar. Är det någon här i gruppen som är lite skum? Är det någon som har börjat med narkotikum? Nej, ropar alla som en enad mun mot mig. Och då tror jag på deras ord och då är allt okej. Jag har offrat 10 år för att smälta in på femman. Bland skateboardar och rasta skägg, där känner jag mig hemma. Men jag går fram och ger dem 5 och böjer mig ner krum. Är det någon som har börjat med narkotikum? Jag heter Carl Mikael, jag kommer från noblessen. Alla dessa falska rykten har gjort mig så ledsen. Vem har sagt att alla svenska barn går runt och drogar? Se på mig som Yngve när jag går runt och frågar. Är det någon här i gruppen som är lite skum? Är det någon som har börjat med narkotikum? När jag kommer fram och ger dem 5 och böjer mig in i krum och frågar, är det någon som har börjat med narkotikum? Hiphop Yngve, hiphop Yngve, hiphop Yngve, hiphop Yngve, hiphop Yngve. Hip hop.